Jag heter Jacqueline Christensen och jag är en av programledarna för In His Own Language för den svenska delen. Vi träffas en gång i veckan och pratar om evangelieprinciper från Jesu Kristi kyrka av sista dagars heliga. Hejsan, jag heter Tyler Bracken. Jag är en av programledarna på In His Own Language. Jag tycker om att vara med i programmet för att tala svenska och att tala om något som betyder mycket för mig.